Mår du inte bra? Jo då, toppen. Behöver lite luft bara. Jag också. Det blev tyst. Johanna sneglade på honom. Han satt tyst med slutna ögon och bakåtlutat huvud. Det såg nästan ut som om han sov. Hon var själv vansinnigt trött plötsligt. Vad gjorde hon här mitt i natten? Firmafesten kändes slut för länge sedan. De som skulle hångla hade redan hånglat. I alla fall Siri och Perra, som förseglat sin laganda genom att utbyta saliv utanför toaletterna redan vid 8:30. Det kanske inte blev roligare än så här. Kanske skulle hon ta sig hem och kura ihop sig med Romeo i sängen. Johanna reste sig upp. Jag tror jag åker hem faktiskt. Hon tittade på Mårten som lyfte ena ögonlocket. Verkligen? Redan? Svarade han sömnigt. Ja, det kanske vore något för dig också, frågade hon och log lite. Menar du det? Mårten spärrade upp båda ögonen. Johanna stannade frågande upp. Vad menar du? Mårten tittade på henne en sekund. Sen slog han ner blicken. Det var inget. Vadå, vad menar du? Johanna satte sig igen. Nej, jag menade ingenting. Han reste sig. Kom, jag följer dig till taxin. Johanna följde med honom ut på gatan. En tanke for genom hennes huvud. Att hon kanske kunde få sova på Mårtens soffa om hon frågade. Han bodde bara ett kvarter från restaurangen. Men hon avstod. Det stod en taxi en bit ner på gatan och Johanna bestämde sig för den. Hon gav Mårten en kram. Han tittade på henne och klappade henne på kinden. Det kändes intimt och Johanna tog ett steg bakåt.